Käften på dig, käften på dig. Lilla pissungen där. Lite ordbråk mellan dig och Sebastian Eriksson här i spelargången. Vad var det som hände? Ja, alltså, ett snyggt mål Adam gjorde när han stod och gjorde intervjun och sen fick jag något tillbaka. Käften på dig, käften på dig. Tycker du att Sebastian Eriksson överreagerar? Nej, tycker jag inte. Jag gillar att man visar känslor och så jag köper att jag får något tillbaka det. Så nej, inget mer med det. Du är lite upprörd på Mjällbyspelare som kliver av planen här. Varför? Prata om matchen. Vad är det som händer här, Sebastian? Bara kort. Prata om matchen, Mikael, snälla. Vad är det som inte funkar för er just nu? Allt. Idag var en jättedålig match av oss och vi släpper in ett enkelt, för enkelt mål igen och förlorar. Jag måste avsluta, Sebastian. Du är väldigt upprörd här nu. Vad är det du är mest irriterad på? Nej, nu var det den här lilla sparven som kom in här och började gapa. Så då ritar jag ifrån. Vem är den lilla sparven? Ja, det behöver jag inte säga här.